Hit nummer 9 sen ska vi få se på bana nummer 1 från Sundsvall, Gloria Musito. Bana 2 från Sverige, Sara Junevik. Längd 3 från Bergen, Renata Knudsen. Bana 4 från Sverige, Nathalie Lindborg. Lane 5, Denmark, Emily Granti. Lane 6, Denmark, Amalie Sobi Mortensen. Lane 7, Finland, Ida Konka. Bana 8, Sundsvall, Lina Bergqvist. Och i målgång, winner of this eight heats, we will see Lea Amanda Heinola from Finland in a time of 25:53.